Välkommen till Över ett glas, den svenska kanalen. Jag ska dra ner lite till dig. Jag tänkte ha musiken igång för att jag är sugen på det idag. Så det har varit lite så här. Ja, skitsamma. Vad är det vi ska göra idag då? Ja, jag ska testa min egen öl. Den är alltså den här. Jag måste stå när jag ska läsa på den. Jag har tjuvtestat den här i live tidigare. Men då hade den bara stått i 3 dagar eller vad. Då hade den inte vuxit ut ordentligt. Nu hoppas jag att bubblorna har kommit och att den har satt sig ordentligt. Så jag tänkte helt enkelt göra ett test på den. Om jag sen släpper avsnittet, det får vi se. Det gör jag kanske. Och jag har bara ett vanligt glas. Jag har druckit ur tidigare för jag tog en öl innan. Men jag ska alldeles strax bara gå och lägga mig för att jag ska upp tidigt och göra saker imorgon. Men 2 öl kan man väl alltid ta för att man vill. Skapligt pys. Och ja, det är inte det absolut korrektaste glaset, men... ja, det där duger gott. Nu är det bra skål. Det där har växt ut fint. Bra, Rickard. Jag ska lösa på också för att den där texten, för det är skitsamma. Nu vi känner ingen doft. Det ska inte vara jätte tydlig doft i den här. Den ska vara ganska modest och torr stil egentligen. Lite bränd ton. Den rostade kan man säga. Som vi vill ha. Annars... det ska bli spännande. Jävligt spännande nu. Jag har ju som sagt smakat tidigare och jag tycker att den har inte kommit fram. Jag hoppas att den har växt ut till där den ska vara. Den blir garanterat bättre när den får stå längre, men här vi kör. Den är bra. Jag har lyckats med det jag vill uppnå till 86%. Jag hade velat haft den lite svartare, lite torrare. Den är fortfarande rätt i segmentet och jag tycker inte att den hamnar i den stilen jag vill. Men det, ja. För det ska vara en Baltic Porter. Det är alltså den som jag har döpt till MS Estonia. Jag har en bild på Estonia där också, för den som bryr sig. Bra bild där. Och jag har inte, jag behöver inte researchat. Och den har hamnat på, nu kommer inte jag ihåg, det kunde jag tagit upp på receptet. Men den hamnade väl på 7% tror jag. Drygt 7 vart det. Vi prövar oss på en Baltic Porter. Vad annat kan den få för namn än MS Estonia? En hyllning till alla fruktansvärda livsöden som för alltid förändrades 28 september 1994. En stor, tragisk och mörkad historia som vi aldrig kommer att få veta sanningen om. Den öl ska sänkas med kärlek. Tappad april 2020. Mars 11. Så jag tror egentligen det var mars 12, men har jag. En korrekt bedömning om någon hade sagt du ska få smaka på den här Baltic Porten. Där jag hade sagt då, den är lite för tunn. Jag hade velat haft den lite svartare, lite torrare. Med det får jag ju rannsaka mig själv och fundera på, för den här... jag vill inte döda den, jag tycker... stilen Baltic Porter är underskattad. Jag kommer att modifiera det här till nästa batch dags helt enkelt. Jag ska lägga det här på minnet och göra om det och göra den lite bättre nästa. Inte missnöjd, tvärtom. Jag tycker att den är bra. Det är den näst bästa jag har prickat stilmässigt och smakprofilsmässigt som jag har velat. Det är en som jag har lyckats pricka bättre mot målet skulle jag vilja säga. Det här är nog nummer 2. Skål för alla
tragiska öden på Estonia. Hej.